Hej! Visste du att bara genom att filma så här med dig själv som medverkande, ja, då ökar du det som kallas för ROI, Return of Investment, med hela 2,5 gång. Det är du. Men då kanske du tillhör alla de som tycker att det känns obehagligt att stå så här och tala inför ett kallt kameraöga. Då ska du passa på att gå kursen Bli bekväm inför kameran. För där kommer du att få lära dig och få alla de här tipsen på hur du kan känna dig bekväm och tala så här inför en kamera. Dessutom så kommer du få en hel del bra tips och knep hur du kan använda din egen mobilkamera och lägga upp på YouTube, sociala medier. För till min hjälp på kursen så kommer jag ha med mig Linda Olsson som är verkligen en hejare på det här med att använda sociala medier. Bor du dessutom på Skånes landsbygd eller har din verksamhet där, vilket innebär att det är max 3000 invånare, då ska du passa på nu. För den 25 oktober och 15 november, 2 halvdagar mellan 8.30 till 13.00, så kommer vi att hålla kursen på Cocoon Meetings utanför Degeberga. Och den kursen är delfinansierad med EU-medel via Länsstyrelsen i Skåne. Så anmäl dig nu. Vi ses. Hej då!